Okej. Jag tänkte försöka göra en liten film till dagens hashtag. Så vi får se. Kanske kommer ni aldrig se det, för det kanske går åt pipsvängen. Men jag tänkte jag skulle visa lite hur jag gör när jag målar. Och eftersom det kanske tar lite tid så kommer jag kanske spida upp mellan varven och då blir det inget prat eller så. Men jag tänker inte göra någon lull och lägga musik på eller så heller, utan det blir bara rakt av. Okej, jag brukar då alltid lägga en bakgrundsfärg. Den här färgen, det är vanlig väggfärg som jag har blandat ut med ett flythjälpmedel som heter Overtroll eller Floatroll, som gör att den är rinnig, och sen så har jag blandat i lite vatten och ja, jag vet inte vad det heter, något medel som gör att pigmentet inte spricker och att det liksom håller ihop. Och det är Liquitex det här, men det finns flera olika sorter, så det så vanlig husfärg och sen vatten och Overtroll och en skvätt Liquitex. Eller husfärg, ja, väggfärg. Och sen så brer jag ut det. Så att det täcker. Pappret som jag gör på, det är ett syntetiskt papper, så det är i princip plast kan man väl säga. Och färgen är akrylfärg. Ja, det har ni ju redan fattat eftersom jag har blandat ut det med vatten. Men i alla fall. Och sen så bara jobbar jag ut det så att det ligger som ett lager. Påminns om hur det är när man ska sprida grädde på en tårta ungefär. Använder hushållspapper, det går åt rätt mycket och det kan man ju säga. Och sen det här är en värmepistol som jag, för det blir som luftbubblor i färgen, så, och när man kör på lite värme på den så spricker luftbubblorna. Elda på för mycket, va? För då bränner man färgen. Och sen så jobbar jag, så har jag då blandat färg i plastmuggar. Och jag kör väldigt rinnig färg. Och i det här har jag då blandat i. Jag, nu för att få till en slags kemisk reaktion. Jag vill att det ska skapa celler, att färgerna ska reagera. Men inte nödvändigtvis blanda sig med varandra. Och då försöker jag liksom ha olika färgvarumärken. Alltså, det här är en Amsterdam tror jag. Och, det här är en... Ja, vad heter den? Artesa heter den. Det är en metallisk färg. Och, sen har jag Panduros egna färger också. Så att, och genom att ha olika färger så blandar de sig inte med varandra nödvändigtvis, utan skapar kemiska reaktioner. Och för att få det så här liksom rinnigt, jag vet inte om det syns, jag har kameran så långt ifrån säkert, men för att få det så här rinnigt som jag har, så använder jag mig av ibland så använder jag mig av Floatroll som jag har till bakgrundsfärgen, och
Ibland så har jag en klister och vattenlösning, alltså vattenlösligt klister som jag blandar ihop med för att få det rinnigt, och sen så vatten då. Och jag brukar ha ungefär 50-50, pouring medium kallas det för, färg och pouring medium. Och sen så häller jag i vatten för att få det rinnigt. Jag har ingen plan, vilket inte alls är ovanligt. Jag har lagt märke till att när jag har en plan så blir jag oftast besviken. Så jag kör på och ser vad det blir. Tänker på det som att det som blir har haft liksom har en egen integritet och kör. Så jag lägger lite duttar så här. Lite blått, lite guld. Jag vet inte om ni kan se det, men ja, ja. Så ska vi ha lite rosa, tycker jag. Och sen tänkte jag lite turkosblå eller ljusblå, eller inte så mycket, men lite. Och så lite neutral beige. För att få lite kontrast mellan färgerna. Och sen har jag någon. En liten skvätt röd. Det här är lite lurigt. Man har rött och jag har orange också, men jag tänkte ta den orange. Det är lite lurigt för det kan bli lila och sörja sig om man har otur. När jag tar ett par duttar. Det ligger färger mellan det blåa och det mörkblåa och det röda, så det kanske klarar sig. Och sen har jag en liten skvätt silver kvar från ett projekt igår kväll, så tänkte jag skulle köra slut på det. Men jag försöker alltid köra slut på färgerna. Och då, det är inte alltid det blir så jäkla bra. Men jag känner att det har i alla fall inte slösat på något. Det här är, just den här tekniken kan kännas väldigt slösig faktiskt. Man ska, andra som jobbar med det här, de jobbar på canvas. Och sen så häller de på färg. Och så sen tiltar de själva canvasen och häller av färg. Och så. Och det gör inte jag, utan jag försöker hitta något slags optimalt. Ja, så här mycket färg behöver jag för det här, för att täcka pappret liksom. Och ibland så funkar det, ibland funkar det inte alls. Och sen doppar jag en palettkniv i en färglösning, en vit färglösning som har lite, ja, två droppar silikon i sig. Och det är också, ja, igen för att skapa en kemisk reaktion. Och sen så drar jag ut det. Ja, och så droppar jag lite där och sånt händer. Det är sånt som skapar teckningen. Det är den där integriteten jag pratade om nyss. Så pysslar jag med det här lite. Det är bara för ni tittar på nu som jag dräller så mycket. Annars så brukar det faktiskt inte vara så här mycket. Täcka över sina fläckar då. Försöka snygga till sitt dräll. Det är så roligt. Jag har inte glasögonen på mig just nu.
precis, så sitter jag och undrar, vad konstigt, är det glasögonen som är skit igen? Nej, det är för att du inte har dem på ögonen, pucko. Så, nu ser jag vad jag gör också. Det jag är ute efter är de här cellerna som uppstår. Som de här, det finns en massa olika namn och massa olika tekniker för, men jag nöjer mig med celler än så länge eftersom jag fortfarande håller på att lära mig den här tekniken. Ja, det här ser ju inte ut som någonting just nu, så jag får väl pilla lite tills det känns som att det är något. Jag tar väldigt, väldigt lite, var är kameran där? Väldigt, väldigt lite färg på palettkniven, på baksidan av palettkniven, eller av den här vita färglösningen som jag använder mig av. Det är bara för att få en liten kemisk reaktion. Det behöver liksom inte vara så mycket. Ja, och sen när jag har hållit på ett tag så brukar jag vilja vända på dem för att se hur den ser ut från andra hållet. Om det är någonting intressant. Och det är det väl inte. Jag ska blåsa lite med sugrör. För att rubba färgen lite. Ibland blir det lite för liksom, ja, det finns inget vetenskapligt, det bara känns lite för tajt och då vill jag lösa upp kanterna lite. Ni kan se någonting överhuvudtaget, vi får se. Som sagt, ni kanske aldrig får se det här överhuvudtaget. Jag kanske bara tittar på det på datorn och bara bestämmer mig för att nämen gud, det där suger. Ja, det är lite trång arbetsstation. Jag kör ju mycket med alkoholbläck och då funkar det ju så här, men med akryl är det bara 20 000 grejer som står i vägen hela tiden. Och det har hänt många olyckor kan jag berätta. Men man måste liksom rätta munnen efter matsäcken eller vad man ska säga. Jag har inte en studio och då är det köksbordet som gäller. Får man göra det bästa av situationen. Grejen är att jag är egentligen vänsterhänt. Jag ritar med vänster, men jag har haft lite problem med min axel i något halvår. Eller jag vet, det är något lite mer nu faktiskt. Jag börjar vänja mig. Så jag kan inte rita ordentligt längre. Så jag har lärt om mig och så jag försöker forma med högerhanden. Det går sådär, men man vänjer sig faktiskt. Det är rätt... Det är rätt coolt att man kan
ställa om sig. Det tror man inte, men... Och dessutom så har det gjort att jag måste närma mig min kreativitet på ett annat sätt. Liksom. Jag måste... Okej, jag kan inte sitta och rita krummelurer. Så vad gör du istället? För att man vill ju liksom... Man vill ju sitta och... Eller man och man. Jag vill ju hålla på med det här. Jag vill ju liksom sitta här vid mitt köksbord och kuckelura. Så då... Ja, då tittar man på vad andra människor gör. Och så tänker man, det där måste jag prova. Och ja. Och så testar man. Och sen gör man det till sin grej liksom. Man adopterar någon annans teknik och sen så kör man liksom på sitt sätt och med sina egna förutsättningar. Ja. Den här kanske inte blev... Här nere blev det lite för lila. Det var där blandades rött och blått lite för mycket. Men här var det rätt okej. Det är också en grej med, när man, med den här tekniken. Alltså att det är, fläckvis är det bara, gud vad coolt det är här. Och sen, det här bara, ja, nej. Men man får leva med att det är aldrig perfekt när man håller på med det. Det är aldrig någonsin perfekt. Det är liksom, ja, bitvis, ja, vackert. Eller vad man ska kalla det för, eller häftigt. Och bitvis, nej. Det får ett så här. Dags att snurra på den igen kanske. Jag är barnsligt förtjust i de här små... liksom linjerna med små selleri. Selleri. Min sellerikonst. Men det är inte alltid att det liksom blir snyggt. Jag ska säga. Det är, ja, kanske en sån här darling man får killa efter ett tag. Det kanske känns som det är lite påskrisvarning på den här kanske. In anticipation of, det är väl påsk snart om någon vecka eller så tror jag. Alltså det där varit jättebra. Kan man inte få det lika fint här nere? Antagligen inte. Ska man lägga på någon annan färg? Jag vet inte. What to do. Skulle nog vilja ha lite mer ljusfärg där. Eller? Du, nu har jag pratat jättemycket inser jag. Snällare kanske. Ja, det är ju inte för lite färger i den. Det kan man ju inte påstå. Ja, jag kanske ska nöja mig med det här. Ibland... Alltså jag känner mig inte helt hundra, men ibland när den torkar så har färgerna blir nästan alltid mörkare när den torkar. Och det är på gott och ont. Jag kan göra massiva felbedömningar på grund av det. Men ibland så när den torkar så kan jag se liksom andra potentialer. Och då, jag doodlar ju gärna, jag ritar prickar. Det är det enda jag kan göra nu för tiden.
än stranden. Men jag njuter, jag tycker det är skitmysigt. Och så då kan jag liksom sitta och göra prickar liksom. Jag vet inte, hörni, vad tycker ni? Ska jag försöka göra något mer eller ska jag skita i det? Se, kan man hålla upp den här? Jag vet inte. Vi testar. Jag håller upp den här. Ser ni? Jag vet inte. Det är en massa lampor. Det här var ju jätteskönt för axeln, hörni. Ja, men så här ser den ut. Så. Vi kör på det. Det var inte snyggt. Men nu vet ni hur jag gör i alla fall. Hej då!